Hej och god morgon på er. Det är måndag 28 september och det är dags att gå till förskolan med Alice. Vi är påklädda och redo och vi har bil idag, så vi ska faktiskt åka bil ner för första gången. Det har vi liksom inte gjort tidigare. Men jag tror att det kommer bli superbra. Kakan! Vill du inte ha den? Nej, hon har fått en grej för digestiv. Det har ju jag också, jag älskar det. Ska jag ta den? Ja, du vill visa den för kameran. Ja. Men idag fick vi lyxa till den med en Brago för att lyckas ta på henne ytterkläderna. En del dagar är ju lite där hon inte riktigt vill, som jag kanske vill. Men det är okej. Ska vi åka till förskolan nu? Ja. Vi får se hur den här dagen blir. Jag har ju planerat in massa jobb. Ja, hejdå. Men grejen är att jag vet inte riktigt hur inskolningen kommer bli. I och med att hon har varit sjuk en vecka. Så vi får se. Jag försökte ringa och prata med henne. Men det var ingen från Alice avdelning som var där tidigare idag. Så att det blir att se lite. Förmodligen kommer jag vara med idag. I alla fall en liten stund. Eller så blir det en kort dag för Alice själv. Men jag håller er uppdaterad helt enkelt. Ska du säga hejdå till kameran? Hejdå. Hejdå. Alltså jag har så ont i mitt mamma hjärta just nu. Jag fick bara lämna henne och sen så ska hon vara själv där idag från 9 till 2. Och det känns lite jobbigt eftersom att hon var sjuk hela förra veckan och det var lite vikarier och sådär idag. Men Pia var där och det, men en av dem som hon lärde känna förra veckan då. Vänta, varför går det inte att starta? Så, fick jag panik. Var där. Och hon sa att hon skulle hålla kontakt med mig på sms och så vidare. Och går verkligen inte, så ska jag hämta henne tidigare. Åh gud. Så jag ska vara lite såhär standby idag. Men vi förutsätter att hon ska gå hela dagen, så får vi se. Så får man liksom lösa det eftersom, om det inte funkar. Så jag tänker att jag passar på att jobba lite nu då. Och vi ser hur det går. Jag var tvungen att ringa mamma direkt när jag hade kommit ut, för jag höll på att börja gråta för jag tyckte att det var så jobbigt, för hon var så ledsen. Jag vet ju att hon har det bra där, men det är, gud, ni hör att jag har gråten i halsen. Men det är ju jobbigt när man lämnar ifrån sig sitt barn och de är hysteriskt ledsna och bara skriker efter mamma. Det var inte kul, men det är vanligt. Jag har varit förberedd på att det ska bli så, för att många säger att det kan vara så. Så nu ska vi åka och hämta lite paket. Jag har precis pratat med Miniroom och frågat om det går bra om jag kommer förbi. Och hämtar upp lite grejer till goodiebags där också. Så jag tänker att vi ska hem och packa lite goodiebags nu. Jag har ju inte ens fått hälften av alla grejer, men det börjar ta mycket plats där hemma. Så jag tror att det kan vara läge kanske att... Vänta, vart la jag biljetten bara? Oh, ni ser, mitt mammahjärta är någon annanstans. Så jag är bara så här. Inte med i matchen än. Visst är det där bra? Ja. Nej, så ja. Vi ska börja packa goodiebags och börja göra lite annat. Yes, nu ska jag sätta på lite musik. Försöka tänka att det här går bra. Sen tänker jag att jag ringer förskolan om typ en timme. Och kolla bara så att allt går bra, om det inte är så att hon har hört av sig. Man vill ju bara veta att de mår bra, och det vet jag att hon gör, för hon är på en jättebra och trygg plats. Men det är jobbigt, som bara den. Fett jobbigt är det. Ni som har skolat in era barn, ni kan säkert relatera, för det är inte kul att lämna ifrån sig sitt barn gråtandes. Oh my god, ja. Ah ja, men välkomna, nu kör vi! Här har vi då lite av det som ska börja packas, så vi sätter väl igång. Jag har två typer av goodiebags. Det är en som alla kommer få på sitt hotellrum, och sen så är det en som alla kommer få under frukosten. Nu får ni veta lite så här exklusiva grejer som jag inte har sagt någon annanstans. Men det kan väl vara lite kul, tänker jag. Jag har skrivit ner i ett dokument på min dator vad som ska vara i vilken och så vidare. Och eftersom att jag inte har allt än, så tänker jag att vi ändå börjar så att vi kommer någonstans, och så att jag även kan passa på att bara slänga lite kartonger och sånt. Så vi sätter väl igång medan jag inväntar att alla företag ska komma igång med att hinna börja svara på sina mejl som de har fått under helgen och så vidare.
så har vi någonting att göra tills dess. Det gäller att vara effektiv nu medan Alice är på förskolan, så att jag får så mycket gjort som möjligt. Jag pratade med förskolan för typ en timme sen och det hade gått jättebra. Alice hade bara typ varit ledsen i typ 20 minuter. De hade bytt en tröja för att hon hade dreglat så mycket när hon grät. Och sen så hade hon bara kommit in i all lek. De hade läst någon bok och hon lekte väldigt fint, sa de. Sen så hade hon suttit och ätit lunch och så skulle de prova med vilan. Men i och med att de inte har hört av sig till mig så antar jag att det går bra. Så jag ska hämta henne om typ 2 timmar ungefär. Och tills dess så ska jag åka och göra lite ärenden. Jag ska åka till ICA bland annat. Jag ska åka till minirum en annan dag. Men det kan ni få hänga med på i någon annan vlogg, tänker jag. Men vi ska åka en liten sväng. Och ni får väl bara fortsätta att hänga på. Vad ska vi se på som har hänt här nu då? Just det, jag har faktiskt beställt både soffa. Jag har beställt en så här rumsavdelare, om ni vet vad jag menar. Som är typ en vägg som man kan ställa upp. Och sen har jag beställt köksstolar. För jag ska få ta det här köksbordet som man bara har här. Det runda, vita. Så jag hoppas att det kommer hem nu innan flytt. Men allt var registrerat i postnordappen. Så jag hoppas att det ändå borde hinna komma fram i bra tid, tänker jag. Så taggad. Och det blev en typ... kräm, eller vad säger man, gräddvit soffa, mer åt det beige hållet. Vita stolar som är i trä med typ pinnar som är så här. Och sen är de lite små runda, ni kanske förstår. Jag kan lägga in en bild på dem här så att ni får se hur de ser ut. Och rumsavdelaren, det var typ bambu och vitt tyg. Jag tror att det kan bli bra. Jag har kikat på lite grejer på H&M Home som jag skulle vilja klicka hem. Men jag tänker att jag får se lite på vad det här hela kalaset landar på innan jag börjar med lite dekorering. Jag har ju massor med grejer såklart. Men innan det så får vi se. Det blir ju ganska dyrt när man... Jag har liksom resonerat lite i den här flytten att det är bättre att jag köper allt jag vill ha på en gång. Istället för att jag bara köper något för att köpa. Och sen så vill jag ändå byta ut det om typ ett halvår. Så därför så köpte jag det jag ville ha och det drog iväg ganska mycket. Men så kan det vara, jag vill ha fint hemma, jag vill ha det hemtrevligt, jag jobbar hemifrån så att jag kommer spendera mycket tid hemma. Men ni frågar mig dagligen om när de här flyttvloggarna kommer och de kommer ju ganska så snart då. Det är måndag idag, jag flyttar på torsdag och det är ju lite flyttrelaterade grejer i varje vlogg fram tills dess. Men gör er redo för det kommer vloggar mer eller mindre varje dag nu framöver, det har ni säkert redan märkt. Nu ska jag bara klä på mig och åka, jag är dock lite små... hungrig. Det är ändå lunchtid så jag är typ inte så hungrig att jag vill liksom sitta och käka. Så jag tar med mig en banan tror jag. Så drar vi en sväng. Jag måste även gå ut och slänga massa kartonger och sånt som blev kvar från det här som jag packade ner i goodiebag sen. Just det, jag har även suttit och gjort schemat för eventet. Där jag har skrivit in typ vad som kommer ske vilken tid. Även lite så här vilka sponsorer som är med i vilken goodiebag. Och så vidare. Så att jag känner mig i fas faktiskt. Och det här nya projektet som jag är på med. Paket hörni. Så glad. Det är till goodiebagsen och nu är vi med på banan. Så skönt när jag sen kan checka av alla grejer till goodiebagsen och vet att jag har precis allt.
Alltså jag orkar inte, Alice har klivit i hundbajs. Alltså sån här grej på en dag orkar inte jag med. Jag bara tycker att det är äckligt. Usch, usch, usch. Ah, ja. Så gör det bästa situationen och löser det problemet sen. Nu ska jag i alla fall åka och hämta mormor, alltså min mamma. Alice, vad gör du? Vi måste ta av den skon. Fräscht. Hämtningen på förskolan gick i alla fall väldigt bra och jag kan berätta nu när vi åker vad de sa. Nej, det som de sa det var att hon var väldigt ledsen under förmiddagen, men att precis när hon skulle smsa mig så hade det blivit mycket mycket bättre, vilket var väldigt skönt. Så nu när vi har varit hemma så har Alice ätit lite mer. Hon åt en hel pannbiff bara så där, och det tyder på att hon verkligen inte ätit bra på förskolan, för att det händer typ inte annars. Och sen var hon väldigt trött. Vad säger du? Mamma. Ja, vi får tvätta din sko sen. Sen så var hon väldigt trött, så hon och jag bara satt och med oss. Vi läste lite böcker, lekte lite med den här grejen man ska plocka på. Tänker på en pinne, så här grejen man ska plocka på typ. Dit med all glädje och vilja gå dit, hoppas jag. Det vet man inte, men jag hoppas. Så planen för resten av dagen är väl egentligen inte så jättestora. Vi får se lite vad som händer, men jag tror att vi bara ska ha en lugn dag hemma. I would watch the days go by, wasted in blue. I was out of use. Now every day.